Idag tänkte jag att vi skulle göra lite kyckling med en krämig sås med smak av chili, lite vitlök och vanlig lök. Ungefär som ett vandringsrecept jag har, fast idag gör vi det på stekhällen. Tycker ni det verkar intressant så häng med! Tjenare! Nu är jag tillbaka. Har varit lite frånvarande här. Har varit lite corona faktiskt. Och efter det så har jag faktiskt inte haft en ork. Det är precis nu som jag börjar orka göra någonting igen. Så det har inte blivit... det har inte blivit så mycket. Jag har inte kommit iväg till fjällen, ingenting. Får se om vi kan dra en resa här i höst. Det hade varit trevligt. Vi får lite olja här på hällen. Och lite så. Jag får lite mer sen. Så börjar vi med att hacka upp lite lök. Slänger vi det direkt i stekhällen där. Det går bra. Annars hade vi en fantastisk sommar på kusten. Det var underbart. Det var lite tur att Abbe hade skadat benet så vi kunde ligga still hela sommaren och bara ta det lugnt. Man behövde nog det för själen ibland också. Så det är orsaken till varför jag har varit lite frånvarande här. Det är corona. Det är så fort man anstränger sig så får man en sån fruktansvärd hosta. Man tappar all energi. Det är som att man inte har någon motion överhuvudtaget. Det är asjobbigt. Men nu börjar det bli bättre här. Jag drar runt löken lite där. Nu hackar jag i lite chili. Och lite färsk chili. Sen kan vi ta lite chili flakes också. Det är en rätt som vi tycker om. Vi gör den ett par gånger i månaden faktiskt. En favorit. Och man måste inte ha kyckling. Man kan byta ut det till fläskfilé, oxfilé, vad som helst. Det händer att vi gör det ibland också faktiskt. Byter det. Ja, så. Vanlig fryst kyckling som vi har tinat upp. Skurit ner i små bitar bara. Jag var faktiskt nere och hämtade stekhällen i husvagnen i fredags. Jag har saknat den väldigt mycket här hemma. Därför blev man lite ivrig och ville göra ett nytt program här. Så, hacka ner lite vitlök nu. Och till detta har vi ju pasta då. Idag blev det tagliatelle. Jag glömde det så länge. Jag
kan man ta en 3-4 klyftor vitlök. Det är lite efter tyck och smak. Vi har ju 2 kilo kyckling där. Vi gör lite mer mat så här. Nu gör vi lite matlådor utav det här sen och sådär va, så att man har det i veckan. Man behöver inte göra så här stora batcher. Men när man ändå är igång är det lika bra. Vi kan slänga i vitlöken här med så den hinner brynas med lite ihop den andra där. Så. Ja, för er som aldrig har lagat mat och stekhjälp så är det... Det är ett fantastiskt redskap alltså. Det är nog det som jag använder mest efter spisen. Sen kommer grillen. Eller grillarna. Jag har ju flera olika. Nu kör vi lite svartpeppar. Lite salt. Och så kör vi lite chili flakes också. Det kan vi fylla på med sen. Man ska inte ta för mycket. Det får ju gå lite efter tyck och smak. En del gillar ju när det är riktigt starkt och en del tycker det är asjobbigt när det är starkt. Nu tappar vi en lite. Så. Det är bra. Sen kör vi lite crème fraîche. Det är soporna. Det är lättare att blanda ut crème fraîchen först och sen hälla i grädden. Crème fraîche ger en god syrlig smak. Nu kan jag köra en grädde i. Vi har lite en skvätt mjölk. Det här nu var för mjölk. Det var något lokalt mejeri. Och så kan man då stänga av den yttre ringen när man har på grädden. Eller såsen så att säga. Thank you.
gott det här ser ut. Man dubbelkolla så jag stängde av rätt ring. Nu börjar det snart komma upp i kok här igen. Lite mer salt. Om man vill kan man ha lite sambal olek också. Det hade inte jag hemma. Så det blir nog bra. Rätten kan man göra på många vis. Man kan ju ha andra kryddor så det smakar dill eller curry. En riktig kyckling och curry kan jag göra en annan dag. Det är gott. Nu satt den. Vänder vi lite på den här. Sen kan man ju välja då att koka ner det här så det blir krämigt. Men då blir det ju ingen sås kvar tycker jag. Så jag brukar göra en redning. Ta lite vatten och lite mjöl. Här har jag haft en deciliter vatten och 3 matskedar mjöl. Då tar vi hälften först. Då ser vi hur den sätter sig. Om vi behöver använda hela eller inte. Man kan använda sån här majsena-redning och sånt också. Det är precis likadant. Ja, då blir den krämigare. Då ska vi se här. Kommer Abbe också? Tjena Abbe! Vad blir det då? Då blir det krämig kyckling med chili. Det är så jäkla gott. Ja, det är gott. Vi kör en liten skvätt till utav det här. Så där. Vad är det? Det är redning. Så såsen blir så där tjock och fin och god. Ja. Så den fastnar på spagettina eller på pastan. Är det spagetti? Ja, det blir såna tagliatelle, såna här platta spagetti. Åh, såna. Ja, det är varmt. Så där. Snipp, snapp, slut. Och nu var rätten färdig. Ja, det är ju fantastiskt. Stänger vi av den. Så. Och så tar vi pastan. En klump pasta hade vi. Du avdrev ut när du sa en klump. Nej, det blev verkligen en klump. Jag hade satt sig lite i kastrullen. Ja, den som inte gillar det här, den är inte normal. Det är något fel på den människan som inte gillar detta. Du, Abbe, om du springer in och hämtar 2 gafflar och en tallrik.
Vet du vad vi gör? Vi skiter i tallriken. Mm. Vi tar varsin gaffel. Mm. Och så äter vi här direkt. Mm. Så, och så ska du ha en köttbit där med. Nej, den hoppar av. Så. Den rymmer ju hela tiden din köttbit. Mm. Mm. Oj, oj, oj. Vilken middag. Ja. Det här blir fantastiskt. Gillar det ni såg, glöm inte att skicka upp en tumme. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så tackar vi för oss idag. Ja. Så syns vi snart igen. Ha det bra. Hej då.